Samhällsbyggnadsbranschen utvecklas och blir allt mer hållbar och digital. Fokus ligger på innovation och teknik för hållbarhet och för att bli effektivare i våra yrkesroller. Den stora frågan är om vi har rätt kompetens för de utmaningar som vi har framför oss. Vi på BIM Education, i samarbete med Pålmans Handelsinstitut och Medborgarskolan, vill tillsammans med byggbranschen ta fram utbildningar som leder till kvalificerad arbetskraft. Vi har tagit fram 6 yrkeshögskoleprogram som ger yrkesspecifika kunskaper. Målet att täcka framtida kompetensbehov. För att uppfylla myndighetens krav samt säkerställa kvalitet och innehåll i våra utbildningar söker vi företag från byggbranschen som vill vara delaktiga i utvecklingen av våra program. Ert företag vet vilket kompetens- och rekryteringsbehov som krävs. Så var med och påverka. Tillsammans kan vi utveckla rätt spetskompetens.